jävlar kommer det här. Säg till nu ska ha handduk. Säg till nu ska ha handduk. Fy fan. Sponsrad. Det tog rätt bra va? Ja, det tar ganska bra. Ja. Det bara skakar hela kroppen. Det ser att... Kan man se någonting? Ja, det går men det gör ont. Kör till då, kom igen! Igen! Det var det sista. Fittaga nu! Vad rakt i ögat! Aj, aj, aj! Ska du ha handduk? Du har handduken här om du vill ha. Ett tag till, nu ska jag ha handduk. Åh, det där tog. Aj, aj, aj! Aj, aj, aj! Shit. Jävlar tog. Shit alltså. Shit alltså, helvete det svider. Är det värre nu än vad det var förut? Ja, fan, nu var det. Försök att kolla om du kan göra någonting med pinnen då. Det finns ett träd här. Här, precis här. Se om du kan försvara dig själv då. Ja, det går. Ja, det gör så jävla ont. Det går. Det går. Hur länge skulle du kunna försvara dig? Hur länge skulle... Satan, nu bränner det kuken i ögonen. Fy fan. Hur länge skulle du kunna försvara dig med den där pinnen? Jag vet inte. Inte länge va? Nej du. Den bränner mycket mer i ansiktet. Dålig fokus. Rinner tårna. Är det värre än pepparspray? I ansiktet, ja. Inte i ögonen. Ansiktet, men det är så jävla fucking ont. Alltså, det verkar riktigt. Ja. Börjar gå ner nu? Kanske, jag vet inte. Att vi kollar. Ja, det går då. Ja, man blir ganska lamslagen vill jag påstå. Ja. Och nu ska jag här. Shit, jag fick ju precis i synen, vet du. Ja. Bara av att lukta av det liksom. Ja, kände du lukten? Ja, jag kände. Vad stack i hela halsen och allting? Ja, shit vad det brömde jag. En jävla blåslampa alltså. Ja, det är så sjukt. Oj. Nu är den helt slut. Jävla... Det finns det ingenting igen. Nej, det är bra att slänga. Eller, där kan du fan inte ligga. Nu kan du titta. Nu kan du titta. Ja. Du bränner fortfarande. Så det tog ungefär 3 minuter och 50 sekunder innan du kan titta. Du är inte lika röd som när du tog pepparspray tror jag. Så himla springa långt på. Ja. Kolla nu när jag zoomar iväg honom. Nej, vad det bränner. Det bränner. Alltså, jag kan titta, men det gör så jävla ont i fejset. Du är galen som gör det här. Allting för vetenskapen. Det här ska jag göra nästa gång. Ja, det är klart. Nu får du känna den här. Alltså, brännande. Ja, just här nu. Det gör så jävla ont att jag vill bara dö, vet du. Jag vet hur ont det gör. Just det här jag med... Jag kan tänka mig hur jävla ont det gör. Shit. Alltså, när man här får det här kalla, då blir det nästan... Det hjälper i en halv, en liten halv sekund. Så näsan, en jävla törn. Fan vad ont det är. Kuken i ögonen var det med. En thumbnail då. Den kan du få. Så. Nu ska jag med en tumme ut så fan det bränner som fan. Det känns som att jag har besodat. Nu är det liksom... Vi får se närbild då hur det ser ut. Man uppskattar att man liksom... det är rött så in i helvete. Det här är bara. Ja. Oh. Man uppskattar att man liksom börjar känna... Ja, det är så skönt. Alltså du ser, det rinner ur ögonen fortfarande va? Oh,
Nästa video kommer om några dagar. Oh ja. Då ska vi tro att 10,000. Jajamän. 10,000. This is the man right here. Big bottle. And this man too.